a Kán Buruchaga e fråga om inlägg. Han dickar till Maradona. Det är mål. Ja. Han får inte ge Maradona den minsta lucka, inte den minsta chans. Inte det minsta läge. Från egentligen ingenting mot två man skapar han här en målchans och ett mål. Minuten är den sjunde av andra halvlek. Och målet i matchens första. Cucioppo. Maradona. Det här kan bli något. Det kan bli mål. Maradona, Maradona, Maradona. Det är man annars.